Ja, det drar ihop sig runt Sverige som håller på att bli den i nationella ögon det största trögfattarföreningsexperimentet i människans historia. Men vi har en bastion av ljus som faktiskt belyser det här med ljuset från verkligheten. Och det är fredag. Det är fredagen den 9 april 2021. Och då minsann, då är det dags för fredagsmys. Ja, det gick lite si och så med uppladdningarna i onsdags. Men idag hoppas vi att vi ska slippa tekniskt bistånd från omvärlden i den delen. Så det vet vi inte riktigt vad det där egentligen är hänförligt till. Men det är mycket märkligt i alla fall. Alltså. Det kan vi väl säga så. Men det finns väl randiga rutor till det då. Det gör väl det. Ja, någon anledning finns ju. Det är klart så är det. Att man inte känner till. Säkert. Att man inte känner till den betyder inte att den inte finns. Ja, och det här folkbildningsprojektet. Det går ju vidare och alla kan konstatera det att det här är väldigt motsägelsefullt och over the top om vartannat och blandat. Det går ut på att skapa opinion. En opinion som innebär ett underlag för nästkommande informationsvärdeladdning. Det gäller att leda det här. De svenska ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de har stackel på i den omfattning folk nu inte har förstått det. Så ja. Är det inte så att man ska demonstrera hur det kan vara kontroverser inom en kanal eller om vi tar till exempel bulletin så kan man till exempel visa att nu tycker inte det här med Bonnier och TV4 tycker inte alls man ska lägga ner Kalla fakta som andra mediekanaler tycker att man ska göra och har uppgifter på. Mm. Och det är liksom rätt så tydligt att det här pågår just nu och det bör alla kunna se. Och behöver alla kunna se och förstå för vi ska komma vidare i det här. Och sen är det ju det här eviga då pedagogiska dilemmat hur man ska så att säga, få folk att börja gå själva och inte bara mata dem med saker. För då kommer de aldrig förstå något mer än vad de gör. Va? Det är det som är dilemmat. Ja. Det är den stora svårigheten faktiskt. Ja, och vi ska väl säga först och sist tack för allt ert stöd. Oh ja. Tack för att ni följer kanalen, att ni sprider informationen vidare. Att ni stöder på Swish och Patreon med gåvor och bidrag. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Samt som vanligt då att ni följer telegramtjänsten. Och att ni ser till att människor ser på de här föreläsningarna. För det är så att säga rätt viktiga grunder. Ja, det är bultarna. Ja, och det kommer ju tillbaka nu här i dagens. Nu kommer vi tillbaka till historien och statsoffentliga utredningen 1920 och så vidare här. Mm. Utifrån vad som händer i USA till exempel. Och då kan vi konstatera att det blir liksom en viss konvergens på förloppen här. Och ja, det landar där jag har. Ja. Det kan inte komma till så många där jag har sitt säte så att säga. Det, nej. Utan att för den skulle nämna den gamla vanliga gatuadressen. Men det är ju så det är. Mm. Och Joe Biden han säger att de tänker inte ha något covid-vaccin. Och det är ju någonting som egentligen grundar sig i Nürnbergprocesserna efter andra världskriget. Där då investorintressena slapp delta av en, som vi har klarat ut tidigare, en ganska outgrundlig anledning hur det där egentligen kom sig. Men det är ju så att läser man de här förhandlingarna, säger för även förhandlingarna, så ser man ju alltså att det är ju helt uppenbart vad som har skett då. Och när man gör den här 99:20-utredningen och det här med naziguldet och hur, och redan där så måste man ju nästan liksom tänka sig, hur kom det sig egentligen att det hamnar i Riksbanksvalvet? Hur kom det dit? Överhuvudtaget, hur gick det där till? Och det här är ju liksom, vad ska man säga, det är ju bra guldgruva och sådär, man ska tvätta guld och så vidare. Underlättar betydligt. Det är ju mycket enklare då. Mm-hmm. Mm. Och det står ju faktiskt som slutsats i den här 99:20 att man kan inte utesluta att det var så här, men det får vidare utredningar påvisa. Ja, det gjordes inte klart då av någon anledning. Så.
Det var väl tråkig historia faktiskt. Det kunde kanske ha gjorts, men ja, vem vet, det kanske inte kunde ha gjorts heller. Nej, det var något läge då kanske. Nej, helt enkelt. Det är precis. Så man får se det. Jaha, och om vi hoppar till Turkiet och dess samröre med den djupa staten, så är det ju gammalt naturligtvis ända bak vid Atatürk. I den tiden, alltså runt 20-talet, när man skapar den här islamistiska fundamentalismen i Mellanöstern. Och det här är naturligtvis, ja, i samma tidpunkt som en svensk Wallenberg blev turkisk medborgare. Ja, precis. Till exempel. Ja, det var samma Wallenberg som skrev avtalet, det förmånliga avtalet som kom efter opiumavtalet. Nere i Asien, ja. Och det gjorde han ju strax innan han hade, eller strax efter, han hade startat rederi tillsammans med Heckscher och gänget då, rederiet Ostasiat. Som inte hade någon bokföring. Nej, det var det. Men det hade ju Heckscher bestämt att det kunde man inte skriva historien om, eftersom de brände bokföringen. Så det var därför han startade nytt. Erdogan, han är så här måttligt förtjust i de här gamla imperialistfasonerna i alla fall, och han är ännu lite mindre förtjust i EU, skulle man kunna tänka sig. Och ja, vi hade ju sån här rolig liten klippfilm då, när hon Ursula von Leyen blev utan stol, helt enkelt. Det var ju lite roligt. EU hamnade mellan stolarna, ja, där stod hon och hummade. Och ja, hon var ju tvungen att då faktiskt påpeka då att ja, hon kunde väl förbise protokollfrågorna då, men hon ville ändå ha tagit till notering att det här skulle inte upprepas, alltså. Nej, okej. Det är viktigt med protokollet. Ja, det är viktigt med protokollet. Jaha, och här hemma i Sverige så är det ännu lite dummare då, naturligtvis. Och ja, flera länder har påbörjat nedtrappningen av coronarestriktionerna, men i Sverige finns ingen tydlig plan för hur samhället ska öppnas. Nej. Vi kommer återkomma i början av maj vad gäller våra rekommendationer, säger Karin Tegemark Wisell, avdelningschef på Folkhälsomyndigheten. Det här tog vi upp förra gången också, men det är liksom bra att poängtera det nu, för det rullar lite lut och det kommer bli som jag har sagt, och det får vi se ännu mer tydligt idag, helt enkelt. Och ja, man har ju en idé om att det här handlar om att människor ska förstå. Och då måste man ta den möjliga väg som finns pedagogiskt. Ja, och jag vet inte vad man ska säga i den delen då, att om det så krävs att man ska låsa ner och isolera varenda individ i hela Sverige för att de ska tänka efter, så kommer det att bli så. Om det är vad som behövs så. Det kommer att komma precis vad som behövs för att befolkningen ska ställa sig upp och reagera. Det är vad det här handlar om. Det kommer inte att bli någon som löser det här och så kan alla andra skita i och bry sig och gå tillbaka till att leva som förut. Det är helt meningslöst, precis som jag har sagt hela tiden. Så kommer det aldrig att bli. Nej, det är beteendet färdighaft. Det är slut med det nu, helt enkelt. Och ja, vi är ju som vi är här i Sverige, och det är ju speciellt, naturligtvis. Det är the sky is the limit och kraftiga prisökningar på bostäder, som sagt. Yay! Ja. Fint som fan. De kan bara sitta hemma och bli rikare och rikare eftersom bostadspriserna är ju upp, liksom. Ja, men vi har ju HBQTLR, och vi får väl också se tiden an här nu och se när de transgenderfångarna då, stora muskiga herrar bestämmer för att de är kvinnor och kräver och förflyttas till kvinnofängelse. Ja, det blir fint. Är det så? Ja, det blir klockrent bra. Alltså. Penisutrustade kvinnor. Det är klart att de ska sitta på kvinnofängelse. Ja, vadå? De har väl rätt i sin sexuella frihet också? Ja, det kan man tycka. Ja, de kan inte kritisera att de är homosexuella med andra kvinnor. Nej. De här kvinnorna. Den tiden är ju förbi när homosexualitet är kriminellt. I alla fall visst. Alltså, så de måste ju ha rätt, liksom. De får väl ha förhållande med sina medfångar om de vill. Det måste de få, faktiskt. Ja, det kan jag tänka mig. Att det tycker jag är förutsatt att medfångarna vill ha det. Ja, visst. Du, Åsa-nissen här då, som är grönt hår. Ja, jag vet inte vad man säger. Det är ju som du skriver. Måste de sätta clownnäsa på honom också innan den här befolkningen fattar någonting? Ja, och det är ny prognos, alltså. Fortsatt blodprislarv.
Och de har en bild på Ingves med grönt clownhår. Och just nu är ju ekonomin lite i ropet, fast inte riktigt åt det hållet, va? Inte åt det hållet. Nej. Inte åt det hållet. Men det är liksom, det är boprisrally och coronarestriktioner här alltså. Mm. Det känns lite som att vi går lite åt fel håll. Det känns som att vi är ganska ensamma i den här utvecklingsriktningen. Ja, men så kan man säga. Mm. Så kan man säga. Jag tror faktiskt att vi... Ja, man säger här, man skulle kunna ana lite oro i mossen, så att säga. Ja, en annan liten uggla kanske. Mm. Ja. Ja, vi ska inte skälla för mycket. Nej, men lite sådär speciellt, det får vi nog... Ja, och det har gått runt då, kan man säga, när då... Mm. Vad ska man säga, Wimla Kovacs och gänget då, och Stordalen och Wallenberg då... Ja, stämmer då och får fel då... försäkringsbolaget då. Och det är ju lite grann så där att då får ju Wallenberg fel också då i det här. Så det blir lite en ormen bit sig själv i svansen här. Och det är ju lite komiskt så där. Får man ändå säga. Och sen kan vi väl i ärlighetens namn säga också att det är ju samma lilla fina gäng naturligtvis. Och det där är väl inte särskilt frivilligt genomfört, kan man säga. Det här är ju förmodligen orkestreras för väldigt länge sedan här i det här landet. Och man skulle rent av kunna tänka sig att det börjar den dagen när Donald Trump säger, vad var det som hände i Sverige igår? Det hände ju något. Men då så har det blivit massa olika då, sådana här övergrepp och våldsvarianter. Men det behöver ju inte vara bara det. Va? Det kan ju också vara så att det blev så att säga påtalat att nu kommer följande spel att spela, så ni får information efterhand och ni gör vad ni blir tillsagda. Mm. För det här måste spelas ur ett opinionsbildningsperspektiv. Det är också en klar möjlighet. Och sen har jag efterhand då olika så att säga, makthavare då börjat förstå då att det här är nog inte riktigt vad vi har trott det var. Ja. Och då kan ju de se lite slitna ut mellan varven. Och att bli inkallad och bli chef för Swedbank i det läget när det är penningtvätt, det kanske inte var så där jätteroligt. Och nu blev han till på köpet inkallad i socialdemokratin igen för att dra popularitet i partiet. Det kan man ju säga så här att... Det går nog så där. Nu måste man ändå tänka så att marknadsstrategerna, de borde ha liksom... Nej, men det verkar konstigt det där. Det verkar konstigt faktiskt. Ja, jag tycker det verkar jättekonstigt. Ja. Något som är lite konstigt eller ovanligt som inte har varit innan också. Jag tänker på den här Dagens Industriartikeln vi upplevde. Det är just att, tidningar redovisar ägarförhållandena. De är fan in i detalj, va? Det har de aldrig gjort förut. Och de har väldigt sällan nämnt att Wallenberg är inblandad. Ja, det kan man säga så här. Under devisen att verka under devisen... att verka utan att synas då sådär, och i Dagens Industri helt plötsligt få uthängd vem som gör vad. Det är ju lite annorlunda. Det får man nästan anse. Och vem det är som håller i allting av de här då, det kanske de flesta kan räkna ut vid det här laget. Vi hoppas i alla fall. Ja, precis. Vi hoppas verkligen det. I USA så har ju Joe Biden då ställt till en veritabel opinionsbildningssuccé vid södra gränsen. Det är ju faktiskt ingen som kan missta sig på det. Det är ju jättebra alltså. Ja, det skulle vara svenskar då. För svenska medier. Det kom det, om man säger så. Men det hade hänt på Trumps vakt. Ja, då hade det kanske blivit annorlunda. Ja, men nu, är det inte så. Nu var det inte planlagt så. Nej, utan exakt. Det var planlagt så här istället. Och det är då att Sputnik skriver så här då. I den här frågan till exempel. Ja, att han väcker befolkningen, så är det ju uppenbart att det är så. Men nu är man lite mer rakt på sak på Sputnik och kallar Joe Biden för den nuvarande presidenten. Och ja, det är ju inte fel uttryck. Nej, det är ju inte det. Och han får ju på skallen av alla, inklusive demokrater, för att ställa till det här, va? Och de tycker att han ska liksom fixa det här jävla problemet som han ställde till när han bad dem komma. Och det kan man väl... Jag har en viss förståelse för det. Och för säkerhets skull så kryper ju Hunter upp nu. Vi kommer till det. Ja, jo, det blir ju lite av den... Ja, vad ska man säga? När det här stacklet kommer på, då blir det ju lite sådär annan så att säga, värdeladdning på informationen som förmedlas. Ja. Signalen alltså. Själva signalvärdena blir lite annorlunda helt enkelt. Och det kan man se då när CNN medger då att en brottsvåg då och man så att säga... pekar särskilt in sig då på det här våldet i demokratstyrda städer.
Det är ju liksom... Något som påpekades väldigt mycket på många håll när det väl skedde då förra sommaren. Ja. Men inte på scenen. Nej. Men nu har man så att säga... Då kommer Expressens samarbetspartner. Ja, precis. Den strategiska partnern där, ja. Och ja, det är väl vad det är då. Ja. Och sen kör då Joe Biden en repa och säger att de som har vaccinerat sig, de kan fira... Ja, men, ja, vad heter det? Fjärde julias nationaldagen där. Ja. Och de kan grilla på baksidan med alla kompisar de vill och såna här grejer. Mm. Och det kan man ju tänka sig att det, alla är väl inte sådär skitförtjusta i det sättet att uttrycka sig nu. Nej. Men det är ju faktiskt så det måste gå. Och han gör det han ska göra uppenbarligen. Det är ingenting att diskutera om. Och här i Sverige kör vi då lite åt andra hållet istället. Och säger då så här att... Vi skrev så här, vad ska SVD möjligen ha för opinionsbildningsmässigt syfte med den rubriksättningen? Alltså det handlar ju om vilka opinionsbildningsmässiga effekter skapar man genom en viss information då liksom måste lägga till och dra ifrån värdeladdningar och såna här grejer. Och, eller förstärkningsuttryck då. Mm. Och de skriver alltså så här, utgå ifrån att alla du möter är smittade. Då kan man säga så här. Det är en ganska stor procentandel tror jag som ändå reagerar på så vis att man säger så här, men vad fan, nu får de väl ändå fan ge sig alltså. Mm. Jag tror faktiskt i majoriteten. Ja. De gör så. Ja, det blir färre och färre personer här som förmedlar nyhet. Ja, men precis. Som kryper ihop under middagsbordet och suger på tummen i fosterställning. Nej, som vi sa sist, alltså nu är målet att få den offentliga historien, den officiella historien att bli så jävla motsägelsefull och korkad. Alltså, det går inte ens längre att tro på det. Det är omöjligt. Nu ska förtroendet för det. De säger si och säger de så direkt efter liksom. Ja. Och det blir ju... Mm. Ja. Nu ska alltså förtroendet för det här skitsystemet demoleras en gång för alla. Ja, och de ska vara behjälpliga med och skicka informationen och göra sig själv till åtlöje. Och det trodde man väl aldrig att man skulle få hjälp på det sättet med. Nej, men naturligtvis men det är ju det enda möjliga. Det är alltså som kan du göra så, så är det det bästa sättet. Vi har ju faktiskt diskuterat det till och från att man så att säga lite Kajsa Weider, man får ju ta vad man har. Och den här opinionsbildningsapparaten som man har haft i förfogande för den djupa statens räkning då under så lång tid. Det är ju liksom en värdig motståndare. Och den måste man ju så att säga ha med i det här projektet. Det går inte annars. Och sen kommer ju naturligtvis de få stå för det de har sagt. Det är, för internet minns ju. Lär de inte komma undan. Nej, det minns ju liksom. Det går inte att komma och säga att det ena eller andra liksom. Utan de måste ju dra en harang som är en mil lång på alla jävla missdåd de har hållit på med i så fall. Men, och nu förstår jag bättre och därför försöker jag hoppas ni kan förlåta och så vidare och lalla då. Och det är ju den enda vägen framåt och det måste ju bli så att alltså säga, rätt måste bli rätt och det som har varit grumligt och oklart måste bli klart. Va? Det kan inte finnas sådana här massa frågetecken som styr allting hela tiden. Mm. Det är till exempel så kan man ju säga så här att när RT så skriver man så här då handlar det om att förvränga historien, det handlar om att säga som det är då när man ber barn då, eller uppmuntrar barn att skriva poesi som är kritiska mot det brittiska imperiet. Alltså är det så att det brittiska imperiet och kungahuset och de här grejerna, eller bankerna då, det militärindustriella komplexet och den här historien som vi berättar under den här föreläsningen i Trosa, hur framväxten i modern tid har sett ut då med de här människorna och underrättstjänsterna då. Är det här någonting som förvränger bilden av verkligheten eller är det en mer beskrivande bild av verkligheten egentligen? Och det måste man ju faktiskt tänka efter då någonstans. Vad är det för syften som finns bakom de här verksamheterna som bedrivs? Är det någonting som har syftat till allas bästa eller är det någonting som har syftat till en enskild parts nytta? Och med svaret på den frågan, den är bara vad det är liksom. Ja. Det här kommer aldrig någonsin kunna tas för att ha gällt annat än enskilda parters nytta. Nej. Det finns inte. Nej, alltså det är... Nej, och det är bara att acceptera det. Och sen kan man ju tycka att vara kär i sin gamla ism och såna här grejer. Men då får man får fan kamma till sig liksom. Ja,
Det är ju bara att inse att så länge du kramar den gamla ismen, med tanke på hur väl den beskriver verkligheten, så kommer det osåka, den blir taggare och taggare att hålla fast vid. Ja, det är ju rundare och rundare. Släpp skiten. Ja. Erte körde en annan variant, samma motivbilder gällande då en massa fartyg och grejer så här. Mm. Och, men i bilden innan då handlar det då om gripna amiraler. Amen. Och här handlar det om då Istanbul kanalplan och ja, och den kommer att bli av sig Erdogan rakt av. Och vi kan ju säga så här att de här gripna amiralerna, generalerna, generalspersonerna då, mm. de kan nog på ganska goda grunder anses utgöra någon form av kärna för den djupa staten i Turkiet. På den militära delen alltså. Det är nog rimligt att tro det. Ja. Så kan man tänka sig så här faktiskt. Och ja, och det är väl vad man skulle kunna säga ett ganska starkt signalvärde i det. Mm. Då. Och det är ju liksom inte och man talar ju om vad man gör helt enkelt och det går inte att misstolka. Mm. Och det i sin tur innebär att det är någon form av spelväxling som sker i den änden. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Vi är svarta idag kan vi säga. Vi var vita i onsdags var det. Och när då Oisin Cantwell skriver att inskränkningen av demokratin fortsätter och vi bara gäspar. Och skriver alltså i klartext vad det här är för någonting som sker. Mm. Och det har ju liksom inte hänt i Aftonbladets historia att man inte har ägnat sig åt ren och skär opinionsbildning. Mm. Nu för första gången kommer just Oisin Cantwell av alla jävlar. Av alla. Ja, ja, ja visst. Nej alltså. Men rakare, alltså det ska vi nog inte begära från prostitutionsträsket liksom. Nej. Det kan vi inte begära, alltså det är så rakt det någonsin kan bli utan att de... Ja, det är bara att tugga i sig för Svensson nu och det här kommer ju få hålla på till tillräckligt många fattar tillräckligt mycket och förstår att läsa det här. Mm. Hur påverkar det här informationsmässiga signalvärdet mig? Hur reagerar jag? Kan den som skickar iväg den här signalen ha just den reaktionen som syfte? Mm. Hur reagerar jag och varför reagerar jag så? Ja, precis så. Och det där är viktigt alltså. Ja, hur reagerar jag? Vad är min första reaktion? Ja. Är den rimlig verkligen? Ja, om man inte förstår varför man reagerar som man reagerar så... Då blir man offer för sina känslor. Ja, visst. Det är ju där du hamnar. Då kommer du hamna i affekt och då blir det kommer du hamna snett. Mm. Så är det bara. Jaha, och ja, det blir ju lite sådär löjeväckande. Ja. Eller bortom. Löjeväckande skriver vi då på det här att på SVT då så ja, de var i Västerbotten va, tror jag, så kunde man då dags för ja, länsbor från 65 och uppåt kunde då boka tid då för vaccinering. Men då blev ju bokningen överbelastad igen. Mm. Och om den så ska behöva bli överbelastad tills vi ruttnar som jag vet inte var liksom och blir uppätna maskar i jorden då kommer det bli så om det är det som behövs. Mm. Man måste fan fatta att det här handlar om opinionsbildning, det handlar inte om något annat. Mm. Ja men det där är ju, men först får vi höra i påskhelgen, då hade de 1500 möjliga vaccinationstillfällen på någon tillställning. Mm. 500 gick det, det fanns det hur många som helst. Och sen helt plötsligt får de vaccinera och då bryter liksom, då är det sånt jävla tryck så bokningstjänsten bryter ihop liksom. På tal om att media och motsägande uppgifterna, hallå eller? Ja, det är liksom som det är. Och ja, det här med genkriminella och... avlyssningar och så vidare. Mm. Det är vad det är. Ja, det är ju egentligen inte avlyssning de har sysslat med utan det är ju retro. De har alltså allting har samlats ner på servrar och sen har de gått igenom servrarna. Det är ju inte avlyssning på det sättet. Nej. Det är ju genomgång av servrar. Ja. Och sen bygger datorerna mönster av det här. Mm. Och ja, vad ska man säga? Det är ju så mycket övervakning det bara går att... Ja, det blir ju inte mer så.
Nej, faktiskt. Det är väl nästa, ja, det är ja. Alla ska bära en egen kamera. Liksom. Ja, det är väl ungefär så. Ja, ja. Och att Moderaterna tycker det här är ett jättebra sätt att hantera den individuella integriteten säger ju vad det säger naturligtvis. Mm. Och advokaten Olsson där, han är ju som jag har sagt tidigare för ett tag sedan när det här dök upp första gången så sa jag att han är faktiskt inte helt hopplös i alla avseenden eller i alla perspektiv. Det kanske är därför han är där han är just nu. Ja, det är faktiskt inte alls otänkbart att det är på det här viset. Alltså att det får ju finnas någon jävla måtta. Och som han själv säger i det här sammanhanget, det är ju som... Ja, det finns ju inte ett rätt i det här. Ja. Naturligtvis. Nej, det är ju svårt att säga mot han i sak. Ja, och sen som sagt, det där var de här servrarna står och så vidare och vem som lagrar vad var. Det är, kan man ju säga, det är en mycket, mycket speciell historia. Mm. Och jag menar, det är ju det bästa stället att förvara servrar på ur ett kylperspektiv, det är ju på havsbotten. Mm. Och det blir ju oerhört svårt för så att säga, rättsvårdande myndigheter att kontrollera det här. Jag menar, de vet ju aldrig hur de ska ta sig in i de här rent tekniskt via kablarna. Det finns ju inte en möjlighet. Och ja, några dykeriexpeditioner vet jag inte om jag tror ligger så nära i tiden. Så det här är ju någonting som måste hållas under länders kontroll. Det går inte att enskilda nyttomaximeringsintressen håller på som de gör. Och om vi då ser över de här senaste månaderna, då kan vi bara konstatera att volymen på de här kokainbeslagen. Mm. Vi snackar alltså 14, 10 och 16 ton på kort tid. Mm. Det är ju liksom inte exakt smått. Ja, nej, det är ingenting du bara har inte ficka. Nej, det kan man ju inte påstå med bästa vilja i världen ens. Och jaha, Biden han gör naturligtvis slag i saken och höjer opinionsbildningsinsatserna och ska få alla att tycka jättebra om honom. Så han talar om för Georgia då att de ska smarten up så att de inte förlorar massa business va, över och genom att skaffa sig de här nya vallagarna där man måste identifiera sina röster. Och ja, man kan ju säga så här att nu, då tyckte en annan demokrat att det där var kanske inte skitbegåvat sagt då. Och nu blev det några demokrater färre som tyckte att Joe är en bra president. Ja. Och man får hålla på ett tag alltså. Ja, alltså jag tror ändå att han fortfarande får hålla på det är för att det är nog ganska många demokrater som tror att Harris blir ännu värre. Ja, det kan vara så också. Damned if you do, damned if you don't. Ja, nej, det är faktiskt... Mm. Ja, och ja, vi har ju den här historien med våran kära dyrgripen där. Ja, dyrgripen. Ja, världens främsta jordfräs och så vidare. Och ja, varför gick det till som det gjorde och varför är Saab då någonting som använder sig av regeringen som försäljningsorganisation? Hur kommer det sig? Fan, är det rimligt? Påminner lite om... Washington-förhandlingar. Ja, det var sådär. Och om man tittar då sådär att... Liksom företag som använder regeringen som... Ja, och det här har ju varit skett en gång tidigare då i historien om Gripen och Finland. Och det var ju också 92 år. Det var ju inga sådana där... Ja... Jättebra resultat av det. Och hon Elisabeth Rehn där, hon var väl inte sådär jättenöjd med det här. Och ja, och vad ska man säga? Det är Herr Wallenberg bjöd på lunch och avfyrade. Om Finland inte väljer oss Gripen så måste vi fundera på om det finns skäl att dra bort våra investeringar från Finland. Och då förlorar Finland verkligen mycket arbetsplatser. Hon blev ju förbannad då tydligen och sa att det där ska fattas på prestandagrunder och inte på något annat. Och så han låter mig inte utpressa, sa hon så här. Och, ja, och... Koivis då som var en tidigare president, han sa så här: en sådan utpressning är typiskt för svenskarnas storbrorsmentalitet. På samma sätt pressar de oss i kärnkraftsfrågan. Jaha. Men om inte vi gör det, gör någon annan det. Ja. Man måste tänka på jobbet. Ja. Så svensken lydigt. Ja. Och håller på med barnarbete via Hennes & Mauritz i
Bangladesh och så vidare. Ja, alltså det är ju bara gå ut på nätet och kolla den historien. Det gick ju så långt till och med Wallenberg fick gå ut och tala om och försäkra om att det där var ju faktiskt lite dåligt. Ja. Men svensken tuggade vidare och bara... Ja, visst. Eller hur? Och Joe Bidens reklamkampanj för att stärka sitt presidentskap tar vidare steg när man kommer överens om att dra tillbaka resterande trupper från Irak. Och man kan säga så här att utan de här logistikresurserna i Irak som de här trupperna innebär så kommer ambassaden i Bagdad att få... Som inte är den minsta i hela världen. Nej, precis. Kommer få rätt påtagliga problem med att administrera ut underhållstjänster och vapen helt enkelt till de här, vad ska vi säga, miliserna man underhåller. Ja, det var väl tråkigt. Ja, det var ju synd. Mm. Det var ju en trist historia. Bara och hjärtan blöd, ännu fler demokrater tycker ännu mer om Biden alltså. Mm. Ja, inte ens de riktigt dåliga tycker han är något bra längre. Jaha, och som sagt, det var ett stort kokainbeslag, 10 ton naturligtvis. Mm. Och de hade brutit ett krypterat kommunikationsnätverk då i det här. Och det är ju en sak att bryta det och så att säga kontrollera vad de här människorna håller på med. Men det måste ju liksom föreligga en misstanke om brott innan man börjar avlyssna. Det tycker man ju. Annars har vi ständig evig avlyssning av allihop. Hela tiden. Det är bara så. Och det är ju inte så trevligt kanske. Men något som är intressant med den artikeln också var att det är också lite nya redovisningssaker. De redovisar liksom att nu frihetsberövas det folk inne. Ja, det var ju en anmärkningsvärd grej. Och kanske till och med den stora grejen i det här. Mm. När man så att säga... Ja, man krypterar det här, eller kommunikationsnätverket då, det är krypterat och så bryter man det. Men så är det också så, och Antwerpen är naturligtvis en av de här stora hamnarna, Rotterdam är den andra, ja, och Göteborg är den tredje då. Ja, vatten och gånger, det är sketstort. Ja, och det är ju liksom lite speciellt då när det här misstänkta som arbetar vid finansministeriet då. Mm. Och i Antwerpens statsförvaltning. Ja, och jag menar ärligt och i hamnen naturligtvis. Ja, och ärligt talat tänker man bara det minsta lilla, så begriper man ganska snabbt att du kan inte hålla på och smuggla tonvis med kokain utan att det är tjänstemän inblandade. Och då det måste bara vara så. Då måste man tänka så här också faktiskt, att det är ju liksom inte de här småhandlarna på gatan. Nej. De klarar inte av att bygga sådana här telefonsystem. Nej. För den här kommunikationen. Och de är dessutom hur lätta som helst att byta ut. Det är ju ingenting. De är förbrukningsvaror. Men du kan ju inte ha liksom en hög chef på finansministeriet och människor i statsförvaltningen där i Antwerpen. Mm. Och så i hamnen, de där är ju inte riktigt lika enkla. Och få in i den här typen av hantering. Men de är likväl nödvändiga. Och det här är liksom, det här ska man ha klart för sig. Det här är ingenting som är helt unikt för vid det här tillfället just i Antwerpen. Det finns på fler håll, kan vi tala om alltså. Det gör faktiskt det. Det kan vi säga utan att kunna bevisa det. Så kan vi säga att det är så. Det är helt säkert att det är så. Det måste vara. Och det är samma gamla vanliga jävla usual suspects igen då naturligtvis. Och man hittar då, för att knyta tillbaka till det här rederiet då, Ostasiat som startades där då, är ju så att säga en del av Göteborgs historia i det här. Och det, sen om man tittar från den tidpunkten och framåt, då hittar man dem allihopa. Då hittar du dagens rederigrunder i det här också. Mm. Så det är inte heller så där jävla avancerat. Mm. Ja, det är så att säga, man har kört vidare på samma modus operandi. Och vad ska vi säga, vi tyckte det var roligt med Ursula von Leyen där och Ursula då sådär, det är väl som det är. Det går inte så bra för Fredrik Federley heller, men det kommer vi ju till naturligtvis. Och Piers Morgan, han står på med sin kritik av kungahuset. Ja visst, han, det sa vi för länge sedan, flera år sedan, att när han dök upp så, det där ser inte alls ut som det borde. Han gör någonting helt annat. Han tänker ge sig på kungahuset. Alltså, sa vi från början så här. Och nu står vi där vi står.
Och han är på kungahuset och han räcker och blir över. Nej, han viker sig inte. Nej. Och jag menar, lyssnar du bara, alltså det är klipp. Ja, klippet det är det 5-6-7 nu. Han, ja. Han är helt jävla klockren. Mm, det finns ingen diskussion. Nej. Och varför måste man göra så? Jo, så därför att alla andra är inte så klockrena. Nej, precis kan man ju säga också. Man kan säga så här att vi har ju våra, så att säga, nedärvda laster psykosocialt, så kan man säga. Men det har engelsmännen också. Oh ja. Speciellt då kungahuset. Ja, kungahuset är ju en otroligt... Jag menar, kungahuset är populärt i Sverige, men i England är det fanatiskt snudd. Ja, alltså. Visst. Så det, det har de verkligen byggt det runt om. Alltså. Ja, och man får faktiskt tänka lite på vad man gör i det här. Mm. Hur man funderar, vilken bana och varför. Och nu gör ju han nya, så att säga, bra grejer. Joe Biden. Heja Biden. Ja, han faktiskt tänker att fortsätta att bygga muren naturligtvis. Alla de här människorna som är boende eller så att säga, väldigt beroende ska jag säga, av barntrafficking, narkotikasmuggling, vapensmuggling samt övrig gränsbaserande kriminalitet kommer naturligtvis tycka att det här är briljant. Bra, ja, ja. Bra Joe liksom. Ja, ja. De skickar blommor till honom. Ja, men så är precis alltså. Påskgång. Exakt, ja, men så måste det vara. Ja. Ja, det var ju faktiskt fint av honom. Ja, men det är fint sådär. Alltså. Ja. Det var... Tack Joe. Ja, men det får man ju, vi får ju han säga. Han har aldrig gjort så bra ifrån sig i sin karriär som han gör nu. Nej, men det har han ändå varit där, och så har han själv 120 år. Ja. Då han sa det sist. Ja, och sen har vi då lite hemskt här hemma i Sverige då. Att domen mot botoxläkaren ska betala 500 000 i skadestånd. Och det här är ju liksom för han har skrivit ut massa botox då. Och, men då är det en rolig konstig artikel. Liksom, för det som är speciellt är så här gjorde han bara det liksom. Var det allt? Jo, men, ja, men varför fick han inget för det då? Nej, han gjorde bara det för att vara snäll. Ja, men jävla så, godhjärta. Ungefär så. Och det är ju en sån grej som folk måste faktiskt tänka på. Det här med läkaren och deras etik och moral i det här. Jag man menar, ska hur... inte tro att bara för att folk har en vit rock och en utbildning att deras moral och etik är motsvarande där, va? Nej, inte i det här jävla systemet. Nej, exakt så. Man kan nog helt enkelt säga att det finns nog fler läkare som är läkare för att de betalar bra än för att de kan hjälpa människor. Men med det sagt så är det helt det måste finnas läkare åt andra hållet också. Men så måste det vara. Ja, ja, absolut. Va? Så. Men, vi hade... men det är alldeles för många som inte är man kan säga så här. Om läkarna hade haft tillräckligt moral i resning och etisk grund så hade de inte gått med på det här jävla covid-19-spektaklet. Ja, och det kan man väl säga så här. Antalet läkare som faktiskt har ställts upp sagt ifrån... Ja, Det är ju lite begränsat. Mm. Det är oftast den schattering av människor då som kanske är lite på kant med läkeriet redan innan då. Och sen tidigare och faktiskt inte tyckte det här har funkat så bra under lång tid kanske till och med. Och som sagt. Det är, ja. Vi får faktiskt tänka att de här människorna som vi har gett ett förtroende eller tycker du och så givet ett förtroende i vart fall. De faktiskt måste ifrågasättas bra mycket mer. Det är ju liksom vår fänad och lättja som gör att det här överhuvudtaget kan pågå. Mm. Det är ju liksom inget annat. Jaha, och det blev ju lite sådär med de här trevliga företagen med derivat då. Och jag vet inte, vad ska vi säga egentligen? Det här med Det är konstigt egentligen så här som vi diskuterade igår kväll då så här med att så säga, valutamarknadens expansion och när egentligen hur kom det sig egentligen att handeln med pengar blev den största marknaden. Och det här med fasta växelkurser och så där då måste ju ändå minska fluktuationerna rätt dramatiskt. Och det kan man ju säga så här om det går att spekulera mot valutor. Då kan man ju säga så här, det kan inte anses vara hänförligt till någon större produktionsmekanism i någon realekonomi i alla fall. Det kan man ju helt säkert säga. Mm. Så man kan säga att när den här började explodera då på 90-talet, valutamarknaden på det sättet, så tycks det precis vara som det man hade tänkt för att hålla på med någon form av likviditetsförsörjning i det här. Och det känns lite grann som att det här året 92 skulle kunna vara någonting sånt som att när det försvann lite fasta växelkurser och sådär. Och sen så började ju den här historien med man spelade då på prisförändringar då. Eller
rörelser i underliggande säkerheter. Satsar på det. Ja, och ja, vips så fanns skuggbanksystemet där. Kan man ju ha en, i åtanke sådär. Och, och sen gick det väl torrt igen och då var man tvungen att så att säga försörja det här med en ny form av offentlig konsumtion. Och där dök då 2001 då dök det här kriget mot terrorismen upp. Och ja, det var ju inget land som inte kunde skuldsätta sig för att hjälpa till att kämpa mot ett abstrakt substantiv. Det abstrakta substantivet. Precis, det var ju oomkullrunkligt som motiv naturligtvis. Och sa man emot där, då var man ju konspirationsteoretiker och så vidare. Men, eller som Bush sa, om du inte är med oss så är du emot oss. Ja, men svart eller vit, så enkelt som möjligt. Ja, visst. Så, och jag har inget emot enkelhet, inte det liksom så va? Men... Ja. Och Tyskland säger att man tänker köpa Sputnik-vaccin och ja, EUs godkännande blir lite försenat då sådär. Och ja, de som inte ser mönstren nu, de kanske nog aldrig kan komma och se mönstren, men de kommer att bli, de kommer bli mer tydliga. Men man kan ju tänka sig att det kommer att bli lite tjurigt då mellan EU och Tyskland. Ja, och Tyskland så kan är ju, det Tyskland är ju inte, ja, de är ju medlem i EU, men de är inte bara med. Man kan säga, vad är EU utan Tyskland? Det kan man säga. De är ganska centrala för EU, så kan vi säga. Ja. Ja. Så, mer så centrala är det än Sverige. Och jaha. Och Joe Biden han planerar en hämndaktion där då mot Ryssland för den här hackningen då av SolarWinds och de här grejerna. Och det är ju... Han ligger i. Ja, visst. Alltså, det är ju faktiskt som det är. Och ja, jag vet inte. Det är naturligtvis tråkigt att det ska... Nej, det är det ju inte. Det är väl bra. Det handlar om opinionsbildningen i alla fall. Det, så det, det är inget, det är ingenting annat. Och... Ja, vad ska vi säga? Det kommer ju att bli ännu mer dumheter och om det går att dra in det så att det slår mot de här intressena som verkar på alla sidor hela tiden för sin egen nyttomaximerings skull, så kommer man att göra det och det får vi strax se exempel på att det ligger liksom i pipen och det kommer ju att gälla inte minst Ryssland som Sverige har en massa engagemang med och en massa tyckanden om som våra medier har bibringat oss. Varit behjälpliga med. Ja, och skapa helt säkert. Så är det så. Jaha, och här hemma har vi på tal om media. Precis, ja. Så har vi då den här bulletintidningen då där vår gemensamma favorit Sanandajin. Jajamän, Tino. Timo eller Tino. Ja, vad fan han nu heter. Ja. Han är nationalekonom i alla fall. Ja, han är någonting sånt där. Ja, han är utbildad. Ja, hur som helst. Han är mycket själslegant. Jag vill inte prata så mycket om det där. Eller? Han tycker inte om när man pratar om det. Han tycker heller inte om att prata om skuldmättnad. För det finns ingen, om jag förstod han rätt då när jag hade lite konversation med honom på Facebook. Ja. Och hur som helst, nu är då den här aggressiva kampanjen och ja, så mycket marknadsföringshjälp man har fått från de etablerade medierna som man säger sig ska vara någon form av motverkan eller ja, motvikt till skulle jag säga. Om inte det här det är skrattretande så är det inte bra. Ja, men det är jävla schysst då. Och, ja, om det verkligen... Ja, så här, alltså, det här är ju liksom... Vi skriver så här, alltså, vi frågar oss lite osäkert om det verkligen inger förtroende att uttrycka bulletin-lanseringen som så här. Alltså. Ja. För att locka nuvarande och före detta New York Times-redaktörer att ta över bulletin har man hävdat att man erkänns som en av de mest framgångsrika tidningslanseringarna i modern svensk historia. Okej. Okay. När börjar modern svensk historia, 30-talet? Ja, den började ju inte i förrgår i alla fall. Nej. Och eftersom det inte har varit så många andra tidningslanseringar i samband med det här så måste det... Har inte drällt av då? De kanske menar modern då, senaste veckan då. Sist det var sådana här lanseringar grejer, så delar de 30-talet år, då kallades för tidningskrigen. Ja, precis. Alltså, men de gick över då, så någon man förmodligen, och sen var det vapenvila framför. Ja. Det var, allting var bra då, och de var skarp konkurrens och ja, men sådana där grejer. Ja. Visst. Jaha, många
varningssignaler för en bubbla, säger dagens PS. Oh. Jaha. Men sen säger de även, ja den finns där. Men om den spricker inte säkert. Nej, det är alltså en evighetsbubbla, men fint, då vet vi det. Eller de kanske menar att den kan pysa ut sakta. Ja, man vet inte. Nej, det är inte lätt att veta. Nej. Och naturligtvis då kör man då i olika medier upp det här, dagens media till exempel. Bulletin, ja. Med bulletin-grejerna. Men har man, vad ska jag säga, Åsa-Nisse? Nisse Ingves. Ja, ja på fast han är ingen grönt hår i alla fall. Nej. Det var lite hyggligt av dem. Ja, men det var ju schysst tycker jag också. Det var bra som fan. Mm. Jaha, och som sagt, det handlar om det svenska rättssystemet och ja, försäkringsjättarna är kanske vår tids Babels torn. Det är ju lite sådär halvberst om man säljer försäkringar som inte gäller liksom sådär. Och det är lite fult gjort. Och dessutom är ju det något, det här ingår ju så att säga i det här djupa statenklustret, så det räcker och blir över, va? Kan man väl säga, ja. Och det är ju liksom, vad ska vi säga, när man tänker ja, hur det här har varit över tid, då tänker man på Thulehus och Thulesällskap och sen tänker man på register. Det är inte det sista man ska tänka på. Register över tillgångar som är försäkrade och det är ju liksom en förmögenhetskatalog det där och sådär, och att det skulle dra till sig typer av människor som kanske ville egendomsfördela lite där. Det kan man ju. Ja, men lite så då. Ja, men lite ja. Så bra. Ja, och egendomsfördelning är ett populärt ämne hos en del. Och man skriver då där i realtid då faktiskt att det är jättedåliga grejer så här, att kunderna alltid rätt i bevingade ord som tyvärr får försäkringsvärlden inte ha tagit till sig då. De gömmer sig bakom en kader av jurister som vanligt folk har svårt att matcha. Man kan stilla undra hur många pandemiförsäkringar som har sålts och hur många som har fungerat som man har tänkt då. Myten om försäkringsbolags moral är tjusig men inte i verkligheten. Ja. Nej, alltså grunden till deras moral är väl samma som för alla andra jävla bolag. Och tjäna pengar. Jo, men alltså varför ens tro liksom att det här skulle, det är ju lite sådär kan man ju tycka att det är i och för sig då. Men det kommer ju ändå upp nu här och så anledningen att det här kommer fram, det är ju någonstans då att det här är ju inte särskilt lyckat då alltså. Och det här måste vi så att säga få öka befolkningens förståelse för att det här är ju liksom, det går ut på att inte att hjälpa människor. Nej, alltså. Det går ut på att tjäna pengar. Det går ut att tjäna pengar på, och till enskilda människor. Väldigt få enskilda människor. Ja, det är vad det här handlar. Det är bara så. Ja. Och jag menar igen, det finns ingen som kan tro något annat. Om de bara tänker efter ens en liten stund. Ja, nej, men det, så är det ju. Det är ju bara så. Ja. Det här historien med Irland alltså och Belfast, det är en gammal historia här med mycket så. Sinn Féin och de här olika fraktionerna och IRA och så vidare. Det här är ju samma som vanligt. Alltså det är härska genom söndring och de här är alltså de här är väl förfarna i infiltration av varandra, de här olika. De har hållit på, ett tag. Alltså, det har ju varit ett träningsläger utan dess like i de sammanhangen. Och det är klart att det har ju fyllt en roll som en kuliss i samhället också under resans gång. Jaha, och det börjar ju folk genomskåda. Vi kan väl säga att när det gäller då grindväktarmoralen här hemma då så är den vad den är när Andreas Kärvenka då skriver att systemet bygger på en bluff. Insatserna blir högre än någonsin. Och jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Ja, vi säger att han har ju rätt i det. Jo, visst. Men att säga det nu, det är väl... Det är väl det, ja. Det är tajmingen. Finansvärlden låtsas som att statspapper är riskfria och varför är det lättare för regeringar att låna ut och spendera då, inte minst under coronakrisen. Och slutsatsen blir då att kopplingen mellan banker och statens finanser inte bara kan förvärra nästa kris. Då, för han skrev inte bara kan förvärra nästa kris. Men då är det så här, alltså. Då börjar han svamla om kapital i botten då, att man så att säga bankerna måste ha ett så att säga ett baskapital då som till stöd för den här utlåningen då. Och då kan man ju säga så, men vänta då får man säga då, så här, det här kapital då
K-A-P-I-T-A-L. Vad fan är det för någonting egentligen? Mm. Ja, jo, det är så att det här kapitalet då, det här kärnprimärkapitalet i banken, själva ryggraden, ja, det är just statsobligationer. Det som man i artikeln säger kan utgöra problemet. Mm. Det vill säga att hela den här grejen att ja, finansvärlden låtsas som att statspapper är riskfria. Mm. Men det säger han ju själv. Ja, vad han säger. Men han drar inte liksom någon slutsats. Han säger det. De är inte riskfria. Nej, stater kan gå i konkurs. De det är kan liksom, ju det. Men det tar han upp i då liksom att det där är ett ovit lögn då liksom. Det kan, och tänk Grekland. Men det här har vi ju tjatat om i 100 år nu. Att, och att han gör så här fortfarande fulkör. Mm. Och inte talar om att det här kapitalet han säger, det är fortfarande räntebelastade skulder. Om en med en stat som... Men det är fortfarande vad det är. Har skulden då, så att säga. Ja. Och är med och springa runt och säga att staten kan gå i konkurs. Liksom. Men vänta nu, om människorna i staten kan gå i konkurs, måste staten kunna gå i konkurs. Ja. Staten finns inte ens utan människorna. Nej. Det här är inte skitsvårt egentligen alltså. Nej. Det är bara en massa krångliga ord som döljer så här, men... Ja. Ja. Men vi åkte till Ukraina nu en sväng. Och konstaterar att det här... fotoäventyret då i Dubai. Ja. Mm. Ja, och det var här. Ja, han var då demokratisk partirådgivare då, tydligen i USA faktiskt. Och dessutom från Ukraina. Ja. Och det är lite speciellt. Något som media först inte, i media var han ju rysk. Ja, först ja. Men ja, så blev han då... Och vi kan väl också säga att Dubai, det ligger i det landet som Saab säljer Global Eye till. Det kan man också säga, ja. Och Ukraina är det land där Sverige har haft 3 hedersambassadörer i så demokrati- och ekonomiutvecklingsfrågor. Det är ju lite fint sådär. Och jag vet inte hur mycket signifikans man ska lägga på det, men Ukraina är också ihop med Sverige det enda landet jag vet i alla fall vars flaggor är gula och blåa. Ja, till exempel. Mm. Och de har en liten by där också. Ja, ja, gamla svenskbyn finns precis. I Ukraina. Och, ja, men det är gamla kopplingar där. Mm. Jaha, i Stockholm så ska 70-plussarna få boka vaccin från igår då och från och med torsdagen då kan man ringa och boka då och nej, det var inte så, man kunde ju inte det, utan från och med torsdagen kan personer i Region Stockholm födda 51 vaccinera sig tidigare än planerat, detta på grund av tillgång på vaccin i god medan regionen, men appen där vaccineringen bokas ligger nere. Ja. Det går ju som sagt hitta på 10 miljoner skäl. För att ja, och som sagt då igen då, bara några dagar före denna, det vill säga på påskafton, för mig det var, så hade de här 1500 vaccinationstillfällena där på någon tillställning. Mm. Och ja, de fick ju inte, blev inte av med, ja, 2/3 av de här problemen blev av. Precis. Men vi ska ändå tro att det är sånt jävla tryck liksom, så apparna bryter ihop när vi ska boka. Ja, ja, hur som helst. Ja, flera länder begränsar AstraZeneca-vaccineringen. Ja, det var väl tråkigt. Ja, och det låter ju inte så bra för Investor. Nej, kanske. Nej, det gör det faktiskt inte. Och ja, hon skriver så här då EUs hälsominister, vad är hon? Ja, hälsokommissionär heter det. Stella Kyriakides sa det på onsdagen efter EMAs besked att det vore önskvärt att alla länder tillsammans bestämmer sig för vilka gränsdragningar man gör för användandet av AstraZenecas vaccin Vaxzevria, inte minst för att upprätthålla förtroendet för vaccin överhuvudtaget. Det tar vi en gång till. Ja. Precis här. Inte minst för att upprätthålla förtroendet för vaccin överhuvudtaget. Men räcker det inte att det fungerar? Tydligen inte. Men det var tråkigt. Det var tråkigt. Det är en tråkig historia där, helt klart. Det är bara vi som har dålig humor som inte kan låta bli garvat. Precis så. I Mellanöstern så är det roligt och vi delade en liten artikel om de här familjerna som styr Mellanöstern efter då kolonialmaktstiden kan man säga, när djupa staten blev djup istället så här, då man tillsatte alla de här marionettfigurerna som satt upp kulisserna, ja, helt enkelt så. Det saudiska kungahuset och så vidare och så här, och det här är ju lite speciellt för det här är ju någonting som nu är i gungning då. Vi ser det till exempel på situationen i Saudiarabien där i och för sig MBS har spelat där
jättelänge nu och får nog bedömas ha rätt så stor god kontroll. Men det som senast har hänt då i Jordanien där är ju en lite annorlunda situation faktiskt. Och ja, precis det här uppe i Dubai och så vidare och Förenade Arabemiraten, det är ju liksom lite, ja, det är nog rätt korrumperat på sina håll helt enkelt, kan man ju säga. Ja. Man kan säga så faktiskt. Ja, ja, det kan man göra. Och det där är bra att kunna. Och, man är bra att humma om det där, ja. Det är riktigt bra faktiskt. Mm. Och svårigheten är väl för många, ja, kommer ihåg namnen, läsa namnen och sådär liksom. Och det är ju, som svensk så är det ju inga lätta namn och sådär. Så. Nej. De heter ju inte Svensson. Anna och Peter liksom. Nej, precis. Det, alltså. Men, ja. Iran bryr sig inte så mycket om amerikanska sanktioner och ja, gör ju inte det helt enkelt. Ja. Och det blir naturligtvis jättebra för underlivsporslinet det här. Och han kommer få komma och krypa till korset med det här kärnkraftsavtalet som kommer bli riktigt bra för Iran då naturligtvis, och inget bra alls för den djupa staten. Det är så det kommer se ut. Och jaha, då drar nästa stjärna en lans för den interna opinionsbildningen i USA, och det är naturligtvis Hunter Biden då. Hunter, en duktig parhäst till farsin. Ja, han säger nu att Trumps victory would have been a threat to my freedom. Det skriver han i sin nya bok och blir försvarad av svenska medierna. Och sen tog det ett dygn, då kom det nya porrbilder. Ja, ja. Så var det. Så var det. Då kom den här. Ja, han släpper en bok och jag menar naturligtvis alla har haft tillgång till den här datorn från helvetet. Mm. Och då kommer boken naturligtvis, ja men det är helt givet, det som inte är med i boken som finns på datorn då. Skulle någon missa och påpeka det eller? Nej. Nej, men som sagt den där datorn alltså, den har ju bra fixat alltså. Ja, den där datorn. Var det? Ja. Och han sitter dessutom med någon tv-intervju, såg jag liksom, och bara, nej, han kommer inte ihåg att han lämnade in det, men det kan ändå vara han som har gjort det, men han kommer inte ihåg det. Ja. Och, ja. Ja, här hemma så blir det ju naturligtvis från ytterlighet till ytterlighet. Då. Så nu är det en bild på Tengil, en bild på en vaccin och en bild på en sån här covidiot, kan man säga. Ja, och ja. Tre döda på äldreboende. Flera var fullvaccinerade. Ja. Och då är det viktigt att vi tar det här vaccinet då. För att bli skyddade. Ja, det är vad de säger. Ja. Mm. Och vi säger väl som jag sa innan då. Det är det här med motsägelsefulla rapporter. Och ena säger si och andra säger så. Ja, men nu gör de det samma då. Ja. Ja. Lite ståndpunkt liksom på en kvart. Det... Ja, lite sådär speciellt. Och så kommer ju då naturligtvis Magdalena in i det här då. Ja. Ja. Hur ska det gå för henne, tror jag? Vårt mål. Alla länder ska vaccineras och vara med på den ekonomiska omstarten. Ja, idag har jag lett mitt första möte som ordförande för Internationella valutafondens högsta rådgivande organ. Ja, vad fint. Mm. Och ja, alltså det är också den där. Ja. Alltså ju snabbare hela världsekonomin kan återhämta sig, desto bättre går det för länder som bygger sitt välstånd på handel med andra, inte minst Sverige. Ja. Det är inte så tjusigt om man stannar upp och tänker. Men handel, det är också en sån här grej att... Först och främst ska du handla med någonting, så måste väl någonting produceras. Men så är det. Och det är ju så här att handel skapar ingenting. Det där är en sak som folk har lite svårt att ta till sig. Det kan möjligtvis skapa enskild rikedom. Ja, det kan möjligtvis fördela rikedom. Eller så att säga. Men det kan inte skapa ingenting på det viset. Nej, exakt. Nej, det kan göra att en viss rikedom kanaliseras till precis, en enskild. Det är det handlar om. Handel kanaliserar välstånd. Och sen är det beroende på hur man vill att den här ska kanaliseras naturligtvis. Och då är det här med kontroll över strategiska naturresursflöden och så vidare. Betalningsinfrastruktur och betalningsmedel, de här grejerna. Det är ju de tre så att säga, starka incitamenten eller verktygen för att kunna påverka och styra den processen. Och man kan väl säga så här att det här är det är bortom absurt alltså, och det är som sagt att
Magdalena ser inte särskilt glad ut i de här sammanhangen, alltså det kan man säga så här. Och hon vet att det som skapar välstånd i grund och botten, möjligt välstånd, det är alltså realvärdeförädling i grund och botten. Reala värden för en människa alltså. Ja. Förädling av sådana gör dem större, mer värda. Det är det som skapar välstånd. Det andra är inte det. Det är någonting annat. Och ja, jag vet inte. Det här är ju lite sådär nästan makabert att hon så att säga ska löpa gatlopp på det här viset. Och man kan väl säga att hennes uppsyn på den här bilden då som är då... Ser lite upp. Bilen ut i hela hållet alltså. Men ja, det kan bero på mig alltså. Det är inte kul alltså. Det. Ja, ja, det får hon faktiskt stå för själv. Att det var hon som hon har den. Väl bäddat själv förmodligen. Det ja. Kan man väl säga. Hon har ju trots allt jobbat på Morgan Stanley. Och man kan säga att hon känner då Blythe Masters. Det kan vi vara helt säkra på något där samtidigt, samma ålder. Så det kan vi väl tänka oss är, ja, som det är. Kalla fakta läggs inte ner, säger då TV4. Och andra säger att det visst läggs ner. Och en sån konflikt är ju lite udda i svensk media som företeelse betraktat. Absolut. Det har vi aldrig sett. Nu grälas det alltså från redaktionsnivå till koncernnivå här då. En inbördeskrig. Ja, precis. Svensk media han alltså det är ju naturligtvis en särart. Det är precis det är som högsta grad. Ja, Nigel Farage säger att det är alltså västvärldens hårdast kontrollerade medier. Ja. Så är det. Och det är inte mycket att göra åt det. Och det är precis därför de alltid har varit så sams. Ja, precis. Ja, precis. Till och med de har varit osams liksom. Jaha. Inga onödiga resor och mer munskydd. Nu införs regionala rekommendationer i Norrland. Ja, som sagt. Regionalt anpassade opinionsbildningsinsatser. Och i Norrland har vi ett Indien alltså. Man får sätta på dem 10 munskydd och de får bara åka en i varje buss till slut. Om det krävs så mycket för att de ska begripa att de är lurade. Det är ju som det... vi återkommer till det där. Alltså det blir så dumt som det måste bli. Ja. Och det är upp till folk själva. Ja. Det är bara så. Ja. Varken mer eller mindre. Faktiskt. Det går inte så bra för Alibaba i Kina. Nej, Alibaba sitter ihop med Investor. Vi vet. Något. Ja, lite lätt sådär. Ja. Ja, Josef Tsai kom direkt från Investor till att skapa Alibaba och så vidare. Och det är Nasdaq och hela jävla middevitten och Börje Ekholm sitter i Alibaba också som direktör. Och tänka sig då att Jack Ma, han har kommit på den briljanta idén att han ska syssla med utbildning. Ja. Ja. Och det vet jag några andra som har sysslat med också länge. Och till och med i Kina faktiskt. Ja. Men det är ju inte så konstigt, han är ju kines. Ja, de andra som sysslar med den här kinesiska utbildningen, de är från Sverige. Så, ungefär som Estland och lite andra lite ställen också. Faktiskt många afrikaner har varit uppe i Sverige och fått lära sig liksom hur man ska göra inom lagar och regler. Ja. Att de här ska bilda kartell då för att motverka den djupa staten, eller tvärtom, och för den djupa statens räkning då motverka den kinesiska staten, det är kanske inte så där jättepopulärt. Man kan säga så här, har man inte väldigt mycket ingångar hos de här entreprenörmiljardärerna då, som tycks vara styrda från en och samma gatuadress i Sverige, då är man nog inte så jävla pigg på att de får mer luft. Nej. Och det borde man inte heller vara. Nej. Nej. Faktiskt. Så är det ju. Det borde vara lite färdigluft där nu. Jaha. Mike Pompeo. Ja, opinionsbildning. Ja. Ska då bli Fox-kommentator. Ja, tänka sig alltså. Och som sagt, det är nu i den här tiden, så att säga, Fox till exempel behöver tyngd. Ja, gör de verkligen. Med någon som har ett internationellt anseende. Mm. Som förstår att som gammal CIA-chef och så vidare, amerikansk utrikesminister, så är han liksom ingen jävla sneseglare. Nej. Och dessutom kan han ljuga flytande med ett leende på läpparna. Det kan han. Men så. Ja. Precis. Vilket också innebär i förlängningen, kan också säga sanningen. Ja,
det kan jag göra. Ja, men han kan inte ljuga flytande om man inte känner sanningen. Mm. Alltså. Mm. I Ukraina håller Zelensky på och pratar om krig och såna här grejer. Och ja, Vladimir Putin och Kreml svarar ju då naturligtvis att det ställs det till några såna här kinetiska militära äventyrligheter, så kommer alltså Ryssland bli tvungna att försvara sina medborgare. Ja. Så är det. Och ja, det är ju mycket sagt. Det är stora ord och ja, det finns ju en anledning till det. När Federley, nu är vi tillbaka på Federley igen, och Ursula. Ja, det är hans alter ego där som hans alternativ. Det är en annan läppstift på sig. Ja, just det. Då heter han Ursula. Och han drar tillbaka sin kandidatur till kyrkofullmäktige i Gagnes pastorat. Och ja, det blev ju ett jättedrev där mot det här pastoratet. Ja, men det, då är vi där igen med media. Alltså, det fan, jag hittade en medieartikel, om det var Expressen någonting. Den var 2 dagar gammal och den klargjorde väldigt tydligt att det var inga reaktioner. Det var hur fint som helst och det var liksom inga. Alla tyckte allting var jättebra. Ja. Och sen går det ett dygn och så säger oj, vilket hålligång det blev. Och, hallå. Ja, men lite så. Lite så, va? Jaha. Politiker. Mm. Vilseleder om vad pengar är. Och det är ju ganska viktigt för många. Man skulle kunna tänka sig att det är det viktigaste för många. Tyvärr är det så i deras sinnesvärld. Och, men de vilseleder inte i fråga om covid-19 då alltså. Nej, utan faktum är att pengar just det är nog det enda de vilseleder. De i övrigt så... De är exemplariskt moraliska. Exemplariskt alltså. Korrekta liksom i sin verklighetsbeskrivning. Men så är det, precis. Absolut. Ja. Liksom, och det här med skuldmättnad är liksom ingen fara. Nej. Och de har inte mörkat det här historien längs hela vägen heller. Nej. De har alltid talat om hur det är. Ja, precis. Och ja, som sagt, i Daily Mail då så var det så att man kände sig nödgad och tvungen att ta upp vad Hunter Biden idag och glömde i sin lilla memoarbok där. Och det var ju en hel del. Alltså. Det var en hel del. Det finns stoff för några böcker till, om man säger så. Det gör det. Ja, det där verkar ju liksom lite... Det verkar segt. Planerat. Ja, lite grann så. Mm. Han verkar ha det lite... Ja. Ja, men jag kunde inte räkna ut det själv. Men han måste ju veta om det här med datorn att han varit ute. Ja. Kan jag inte räkna ut om han skriver en bok att någon liksom nog skulle... Jo, men nu ska vi inte... Ja, så nu får vi hålla på det här. Okej, nu håller vi. Låtsas vi som att vi tror på allting. Ja, men vad vi tror på i alla fall, det är att USA kommer svartlista 7 stycken såna här kvantum... datorcenter. Ja, superkunddatorcenter. Ja, precis. Och det är ju då att man använder de här på massa otillbarliga sätt då man håller på och hackar och grejer och har sig med dem. Mm. Och det är väl ett fint sätt att tala om att det är just så man gör faktiskt. Ja. Och att man gör det själv också. Mm. Precis. Så när Sverige bygger superdatorer så tror ju alla då att de håller på med några snälla beräkningar som är... Ja. Ja. Men det är ju som det är helt enkelt. Jaha, i Jämtlandsfjällen så har man nu börjat komma på att det här, vi måste diskutera vad som är bäst för det allmänna. Och om vi ska fortsätta odla det här med samerna. Mm. Och de ska så att säga, deras rätt till att särskilja sig. Ja. Att hålla sig med en egen liten indelning. Ja, ska vi fortsätta uppmuntra deras särskiljningsentusiasm? Det är väl liksom det. Ja, det är väl frågan om det kanske. Mm. Men i så fall så, ja, vad ska man säga? Man kan ju köra hårt mot hårt. Då får de betala så mycket och så mycket yta som de har tillgång till. Så mycket av försvaret ska de betala. Så och så vidare och så vidare. Så det, och... Jo, alltså det finns argumentation för att få dem. Ja, men det, fundera på hur bra det är. Alltså, de ska vara med i en samhällighet. Mm. Men de ska ha särskilda rättigheter. Men de ska ha särbehandling. Jag menar, det där, det får liksom bli lite grann uppryckning på den här fronten nu. Det duger inte att hålla på det här viset. Mm. Alltså man får faktiskt höja sitt intellekt lite över den rätts- och döda nivån. Det är faktiskt något liknande, det är något liknande i Norge nu. Hon Erna där. Solberg. Solberg heter hon. Hon bröt ju då mot coronareglerna i sina egna kanaler. Det fick hon 20 000 i böter för. Mm. Hennes man som var med gick fri. Ja.
Och då säger alltså någon polischefen liksom att jo, men alla är lika inför lagen. Ja. Men alla är inte lika. Eller hur man uttryckte, jag kommer inte riktigt ihåg sådär liksom. Ja. Och alltså, ja. Det där är inte så jävla bra. Nej. Nej, antingen är lagen lika för alla eller så är den inte det. Och varför ska den inte vara det? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Mm. Vi tog upp en om Wallenberg om Sina, inget att vinna på konfrontationen, lång artikel. Mycket läsvärd också. Mycket, mycket läsvärd att komma ihåg just i de här sammanhangen med Jack Ma och Alibaba, Ericssons verksamhet i Kina. Och då ska man säga så här att till det här hörde hon någonstans att man i andra medier som i Sundsvalls tidning till exempel så skriver man så här, stå upp mot Kinas påtryckningar och att svenska bolag som ägs av Kina bedyrar ofta att de styr sig själva och inte lyder under någon. Men samtidigt säger oberoende forskare att det är omöjligt att driva företag i Kina utan diktaturens godkännande. Och det kan man väl säga så här att vad man nu benämner den här som svenska diktaturen eller svenska regimen eller kinesiska demokratin eller vad det nu är ju någonting som så att säga den budbäraren väljer att sätta som så att säga förstärknings attribut på det här då. Och någonstans i det här resonemanget då kring Kina så ska man kanske tänka på då det här grundläggande att bara Ericsson har alltså mer investeringar i Kina än vad hela Kina har i Sverige. Så vem det är som håller på med vad i det här? Alltså vi ser inte en enda kines i något borgmästarråd eller någon kommunfullmäktige eller whatever vad det kan vara. Det finns inte. Nej, det tror jag inte. Men å andra sidan så finns det en hel del där borta som har pågått i, som kineserna själva säger då, ett par hundra år. 200 år, ja. Mm. Och det är lite roliga med den här artikeln som vi hade där med Wallenberg då i det här. Det är ju då att alldeles efter den här kommer då, en vecka efter, så kommer den här artikeln då att nya attacken från Kina, Sverige inte säkert. Mm. Och där man säger då att den senaste tidens svårighet beror på att fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Ja. Och man flaggade ju alltså på förhand där då i Svenska Dagbladet för att vi måste ta ner och vi tjänar på att vara snälla och så vidare. Mm. Men här någonstans har man ju då så att säga från Investors sida garanterat kommit på att det här är någonting som koordineras mellan USA och Kina och Ryssland. De har nog faktiskt insett det, ja. Ja, det får vi någonstans här måste de ha börjat liksom högst upp visste man kanske det. Ja, man såg det väl kanske direkt då. Men så nu har det definitivt här vid tiden för det här då 2019. Mm. Och då kan man säga så här, då har det nog kommit ner på rätt mycket lägre nivå än så, vill vi nog påstå. Och och det här är alltså den 21 oktober då 19, och det här Ericsson blev ju alltså omhändertaget de skriver ju det i artikeln där, det var när mötet hände, det där i Shanghai, det var den 21 oktober, men artikeln är från, var det 19? Ja, 19 är det, ja. Ja, men jag tror det var den 19 december och sådär. Själva artikeln. Ja, men artikeln ligger fortfarande efter tillkännagivandet av Ericsson. Mm, det var 10 november. Så här någonstans har det blivit lite dåligt helt enkelt. Ja, lite. Eller bra, det är man har bra perspektiv. Ja, men visst, så är det ju. Ja, men absolut. Så. Ja. Absolut. Och ja, det gäller ju att se det här för vad det är nu. Och Peking kommer naturligtvis på en gång och säger med en ripost där då och tycker att vi kommer att respondera till den här svartlistningen av de här Chinese Supercomputing Companies. Alltså det är ju självklart så.
Och, ja, det var ju liksom därför USA gjorde som de gjorde, kan man säga. Det kan man ju, ja, men det kan det man ju var säga. För när Kina ska ändå få så, möjlighet. Så själva resonemangsmässiga analogin blir då att Peking har ju knappast helt bommat att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Eftersom och de säger det, ja, så har de ju inte bommat. Och dessutom faktiskt bedriver verksamhet på fler håll, ja, inte minst i USA då. Det kan ju de ha upptäckt vid det här. De kan ha upptäckt att, ja, precis, att de har ett gemensamt problem liksom, ja, absolut. I så mått. Och det skulle kunna vara på det viset i alla fall. Faktiskt. Ja. Och det är ju lite speciellt kanske, ja, mot vad som har varit. Och ja, för att hålla oss till samma tema då, så hoppar vi till Texas. Och där har man kommit på då att det är ingen bra idé det här med att man börjar revidera situationen i kraftförsörjningen där. Och börja peta i det här med att det ska finnas garantier för att hålla ett, ja, jämnt tillflöde på energi och såna här grejer. Och ja, då kommer man in i massa såna här systemfrågor och så vidare. Och då var det ju så, i alla fall trots allt då, när det här, ja, det var lite strömlöst där ett tag. Mm, det var då kröpte ju fram då att det fanns ju faktiskt vissa svenska intressen som, ja, var med där helt enkelt. Mm. Och till allas överraskning så, ja, Ericsson och ABB. Ja, men det är samma. Det är samma. Ja. Och vi glömmer ju heller inte då när det var liksom problem med ström. Att det var en Ericsson-fabrik som de hade inte alls problem med ström. Nej. Det gick jättebra ändå för dem. Det gick bra. Ja. Det kan man ju faktiskt tänka på. Sådär. Ja, ja. Här hemma så blir det ju jättetokigt i Svenska Dagbladet. När man då, ja, är tvungen att skriva så här att undantagstillstånd är ingen rutinärende och så att säga, ja, under vårvintern har statsministern och många andra socialdemokrater uppvisade tidigare sällan skådade engagemang för att försvara den svenska demokratin och peka ut dess fiender. Partisekreteraren Lena Rådström Bastad gick så långt som att i en debattartikel anklaga Moderaterna för att vara på väg bort från fundamentala värden kring demokratin, Expressen den 20/1. Och det är ju som det är med den kritiken så att säga. Det har ju aldrig varit frågan om att ha någon demokrati. Det har frågan om att enskilda gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Mm. Det förstår både Hallengren och Löfven hur bra som helst. Det förstår oppositionen också hur bra som helst. Och därför uteblir all kritik mot det här naturligtvis. Vilket då skriftställaren den här frågan kommer fram till. Att det här är ju faktiskt jättekonstigt att de inte säger någonting. Mm. Han vet liksom mycket väl vad det beror på. Det här är ingen ny situation. Nej. Det är inte första gången de enas om hur det här ska gynna Investor och ingenting annat. Det är så, bara det. Och nu är det så att säga ut ur säcken det också. Mm. Det är ju inte mer än så. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Hon är Lee Dundas. En advokat i USA som är tydligen väldigt meriterad i många olika sammanhang. Hon far ut i en tirad om... Det är engagerade 3 minuter. Ja. Och det är inte många andningspauser. Nej. Och ja. Och det handlar ju om då dödens ängel då i Auschwitz. Ja, då. Ja, det här var ju väldigt mycket genetik. Jag har skrivit med såna här pojkarna från Brasilien och de här Ira Levin och de här, ja, var väl 80-talet och såna här, ja, thrillers liksom. Om de här hemska verksamheterna som de bedrevs då. Men när det gäller genforskning och sånt här som hon upprätthåller sig vid i det här något äldre talet då, ska man säga så här att genforskning och ägande av IG Farben, alltså IG Farben ägde alltså och drev delar av Auschwitz då sådär. Och förmodligen bara till delar för att det såg bäst ut. Så i verkligheten var det nog som allting annat ungefär på den tiden. Det var så att säga IG Farben allting och ingenting annat. Ägandet och, var vad det var och kontrollen, ja, var vad det var. Och de aktierna i det här moderbolaget då, IG Farben, de förvarades alltså i Riksbanksvalvet i Berlin och tillhörde då familjen Wallenberg. Och ja, vad fan ska man säga? Och det står alltså att utläsa i statens offentliga utredningar 1999:20 på sidan 194-197. Det är inte heller så mycket att diskutera om. Och det är där då att hon står och pratar om genforskning och Auschwitz och Mengele och sådana här grejer. Mm. I dessa vaccin- och covid-tider. Ja. Nej, men alltså jag tycker det ser ju lovande ut från mitt perspektiv. Jag tror inte det är riktigt samma perspektiv
på andra ställen i det här landet, typ i Stockholmstrakten. Nej. På en specifik gata. Ja, nej, det där är vad det är nu helt enkelt. Och ja, det gick ju snabbt och hastigt och lustigt idag. Ja, det är ju fredag. Alltså. Ja. Ja, vi tackar väl för den här lilla sessionen och vi tackar för er visade uppskattning i form av gåvor och bidrag hos Patreon. Absolut. Att ni så att säga hjälper att sprida den typen av information, att ni följer Facebook-kanaler och så vidare, att ni fördjupar er på kanova.se och att ni följer Telegram-tjänster. Har vi någonting sådär som vi vill prata om sådär? Nja, har du något särskilt i åtanke? Nej, det var bara... Det var ju rätt mycket snack igår så då kunde man komma ihåg något. Du tänker så? Ja. Ja. Ibland funderar jag på om vi inte ska rigga upp en liten kamera i köket på kvällarna. Ja, nej, men de filmerna får redigeras lite grann i så fall. Det får de göra. Ja, de värsta otidigheterna kan vi inte hålla. Nej, de dummaste göteborgsskämten. De får hålla så själva. Precis. Ja, så är det. Ja, men med det då så önskar vi väl en trevlig helg. Och blir det något riktigt panikartat så det hörs vi när vi hörs. Mm. Okej, trevlig helg. Tack ska ni ha.